mer speltid här. Han har med sig Rensfeldt som kommer in på kanten och då rätt av Djurgården. Du var inne på... Så tappar han den pucken lite slarvigt spelat. Eklund får möjligheten och returen i mål. Linus Eriksson. Vem annars? 2-0 Djurgården. Den är inne med de här unga spelarna. Pass på skridskon, alltså det är en 2 meters passning som han slarvar med. Den här är fin indrag. Igor, den passningen är fin och Måns Karlsson får möjligheten. Och landar den pucken då? Den pucken landar i mål. Den tar en väldigt knepig studs, landar in framför mål. Klasen, bara sekunder kvar nu i spel 5-3. Ytterell kan kliva på och få möjligheten i mål. Djurgården vinner. 3-2 i matchen och 3-1 i matchserien.